Hej och välkommen till en ny video. Idag är det en speciell video. Det är så att jag har klickat hem mitt första ekolod som jag någonsin köper. Så nu ska ni få hänga med mig när jag unboxar det. Det är så ska vi se lite vad som är i och sånt. Så vi kör intro. Här ska vi ha ett skärmskydd för plotten. Ett eklodsfäste från Raw Mounts. Och här har vi den. Ekolodet. Som jag köpte är alltså ett Lovens Pokémon 5. Det var det, och så har vi en arm för att få upp den lite grann över ratten på styrpulpjärten på min båt. Så det är någon eklods arm från Raw Mounts. Och så har vi ett skärmskydd för plotten. Så nu ska vi försöka öppna de här inre boxarna väldigt försiktigt. Där. Så här är här. Så något papper. Här har vi alltså plotten inpackad i typ äggkartong och plast. Så här har vi alltså plotten nu, och den ser riktigt frän ute. Än så länge vill jag behålla plastskyddet och den här lappen på tills så jag monterat allt på den för säkerhets skull. Men den här ser riktigt skön ut. Nu kan vi slänga ner på golvet. Och hej då med de här. Så, ska vi se, det verkar fortfarande vara något mer i boxen nu. Så
här som vi har tänkt. Man ska göra att man ska köra in fingrarna så här. Och här verkar det vara en ekolodsgivare och en lång sladd. Den här ser också riktigt frän ut. Så får vi flytta på den. Lägger den där. Skjuter den där. Och här har vi ett snabbfäste för plotten. Mm. Det är lite fler saker. Typ skruvar och något till. Det är som du vet hur sitter de. Ja, lite mer mekanik. Typ skruvar, bultar, brickor och lite annat. En till sladd verkar se ut att vara någon strömkabel. Det ser ut som vara typ som två fittmärken som står orange på. Här är en manual på flera olika språk. Och en till manual. Och det var det. Det var den här kartongen med en tom. Då ska vi öppna den här då. Och då. Så. Man bör dra snitt där. Och så där. Så. Här verkar grejerna vara. Se om vi kan öppna den här då. Jo, här tycker jag att det är bra. Så här ser det ut. Och så kan man justera den här då. Så. Det är riktigt bra ut. Det verkar passa perfekt. Ska lägga in det. Det här är någon liten manual eller något. Och så sista då vi ska upp den här skärmen för plotten. Det är en video där det passar. Och så här är det skärmskydd. Kan nog testa redan nu om det passar. Den
den passar nog om man trycker till den lite grann, men det vågar jag inte riktigt göra nu i nufallet, så jag får vänta med det sen när allt sitter på båten. Så det har varit en riktigt rolig video att spela in. Jag ska uppdatera när allting är fastmonterat. Men tills vi är det, så får jag önska er alla skitskit.